Jag var väl 85 när jag kom in på GH och skulle utbilda mig till idrottslärare. Då bestämde jag att jag vill bli allsvensk tränare. Då var det många som sa, liksom, Erik Hamrén från Ljusdal, hur ska du kunna tro att du ska kunna bli allsvensk tränare? Liksom? Men jag hade en stark dröm på det hela och jag hade stöttning av människor, inte minst mina föräldrar som alltid har trott på mig. Och det tror jag alla människor behöver, ha några som tror på en också. Men det är också väldigt viktigt att ha egna drömmar, att tro själv. Har du egna drömmar så är jag också beredd att lägga ner det jobb som krävs. Ja, nu är jag förbundskapten så det går att uppfylla drömmar. För mig är talang är ju kanske det viktigaste här uppe. Okej, det är talang i fötter, det är talang i olika färdigheter då, beroende på vad man har för jobb då. Men i fotboll så är det ju givetvis teknik och fysik och sådana här saker. Men den viktigaste talangen för mig, det är här, det som sitter ovanför axlarna. Jag tror att det är viktigt för alla människor att få känna sig som hjältar, om jag säger så. Att man känner sig, att man tillför, inte minst i dagens samhälle med ungdomar, att man känner sig att man är behövd. Det är, så är det ett fotbollslag. Oavsett vilken roll du har, om det är den stora stjärnan eller inte, så är det otroligt viktigt att du känner att du har en viktig del i det hela och i framgången. Men att man använder sina lagkamrater, sin grupp på bästa sätt. Att de som är bra på en sak får göra det. Och de andra stöttar på de bitarna. Och vissa så stöttar andra på andra saker. Så att man tillsammans kan nå det här. Och därför är ju den här målsättningen så väldigt viktig. Hur ska vi nå den här? Ja, vi kan nå den om vi låter den här personen få göra det här. Men den här personen kanske är lite sämre på de här delarna. Ja, då kan jag göra de delarna för att den personen ska få göra det. För att vi tillsammans ska nå dit upp. Hej alla på Visa Vägen-galan. Hoppas ni har en härlig dag tillsammans. Jag skulle vara med er, men en match mot Frankrike igår kväll kom i vägen. Ett litet tips på vägen. Om man vill lyckas med det man önskar, älska det du håller på med. För om du älskar det du håller på med så är det inga uppoffringar. Då är det bara njutning.